God morgon Sverige, får jag säga. Denna söndag morgon, underbart väder ute idag och det är inte så där jättevarmt utan det är lagom faktiskt. Det är kanonväder faktiskt idag. Och det är tyst och stilla. Det går några spöken här nere med enmanstält som går till tvättstugan och så vidare, men annars är det ganska lugnt här. Och tänk vad fort helgen går egentligen. Det är söndag idag och det var fredag i förrgår. Jag tycker det bara säger swish. Så, ja, inte swisha så alltså, utan swish säger jag bara att det går fort liksom. Va? Det bara blåser förbi så det är måndag igen. Men å andra sidan så ser ju nästan mina veckor likadana ut, eller veckodagar. Det är ju måndag eller söndag hela veckan. Men det är ändå något visst ändå, fredag och lördag söndag. Det är fredag och lördag i alla fall. Det är de bästa dagarna tycker jag. Då kan man ta sina stänkare också ibland. Ja, det var väldigt roligt igår med live. Vi hade eller kvällsklubben, eller vad heter lördagsklubben igår. Och väldigt trevligt att få prata med Stefan och Håkan och Katarina, inte minst, och Joakim, vår lilla son. Mina söner ska säga, alla tre. Jag har tre söner på äldre dag nu. Joakim, Håkan, Stefan. Trevligt, underbart. Och de har fått en ny mamma också, hon heter Katarina. Men hon får sluta att flina. För då börjar hon snart att grina. Ja, men hon är en underbar kvinna, Katarina. En glad och trevlig kvinna, alltid positiv, i alla fall när vi håller på. Ja, alltså håller på. Jag menar nu när vi har våra lajver och allt sånt där, så är det skilja på det. Något annat håller vi inte på med. Nej, vi är inte gift än. Men det är alltid så trevligt tycker jag. Alltså det är så jävla roligt detta med våra lajver. På månaderna också då, som har kommit till då, klockan 8 då. Och så kör vi en halvtimme. Jag tycker det är så jävla kul alltså. Och sen på lördagarna då, på morgonen då, för det mesta då. Och sen har vi på kvällen också lördagsklubben då. Ja, tänk vilken gemenskap man har egentligen genom det här media egentligen och det här sociala biten. Alltså det är nästan bättre än att gå ut och träffa folk i verkliga livet. Det har blivit så i alla fall virtuellt, som det heter på ett finare språk kanske. Jävla märkvärdigt allting då. Nej, det är inte så jävla märkvärdigt. Bara skoja till det. Men det är väl härligt man kan ha kontakter och på andra sidan jorden. Om folk sitter i USA eller vad det är. De sitter och lyssnar och tittar på detta och kommenterar. Det är ju bara så tummarna upp. Ja. Och så lite ett hjärta också så. Eller ja, nu jag försöker forma det så. Ja, det är härligt. Det är underbart. Och så har vi då olika åsikter om allting naturligtvis, och det ska vi ha, tycker jag. Vi ska ha olika åsikter. Vi ska inte tycka att vara gjutna i samma form och så vidare. Nej, det så funkar det inte. Man ska respektera varandra, även om man tycker samma, så ska man ändå respektera varandra, tycker jag. Det tycker jag är väldigt viktigt. Men sen att jag har rätt i allting, det kan inte jag hjälpa. Jag är ju född rättskapens människa och jag har ju rätt i allting. Jag vet det, men jag får ju dela med mig det lite grann också. Men att jag skulle vika mig, nej. Jag har alltid rätt, så kom ihåg det. En sheriff har alltid rätt. Som en plätt. Och nej, man får väl skoja lite grann som sagt. Den ena är inte bättre än den andra och många tycker att jag är bäst och så vidare. Men jag vill bara tala om det. Jag är inte det. Jag är inte bäst. Jag är inte bättre än någon annan människa på den här planeten. Jag är en simpel, enkel, bonläpp, arbetare, knegare. Ingenting annat. Och jag ger mig inte ut för att vara bättre än någon annan heller. Och det är jag inte heller. Utan jag är lika bra eller dålig som alla andra. Så att jag vill bara tala om det för er. Det är min egen inställning i alla fall.
Sen kan jag inte ändra på era inställningar och ni tycker. Och det är klart att jag blir varm i hjärtat när ni alla kommentarer jag får, men... ja, så är det. Alla är bra på något. Oavsett så finns det alltid något gott hos alla människor. Det är min fasta övertygelse om att jag gör. Men sen att de kanske inte visar det heller alltid och uttrycker det som man kanske borde göra mer kanske. Som jag har sagt många gånger, sträcka ut en hand. Det kostar ingenting att sträcka ut en hand. Här kan jag hjälpa dig. Och så vidare. Det kommer man långt med faktiskt. Och inte vara självisk och egoistisk. Det finns inget värre än egoismen tycker jag. De som tycker bara jag och mig. Jag skiter i dig. Men mig, jag är viktigare. Det finns inget värre i mina ögon tycker jag än egoism. Det finns absolut inget värre. Jag hatar det alltså. Jag vill hellre vara sån att jag kan dela med mig och hjälpa och så vidare. Det ger mig så mycket glädje och värme i kroppen. Och jag har hjälpt många människor i livet och som pensionär också. Och jag mår jättebra av det faktiskt. Sen får man ju inte bli utnyttjad heller. Det får man ju passa sig på. För det finns ju folk som tycker att han är snäll. Han kan bli lura, han kan bli blåsa. Ja, det har väl hänt kanske. Men generellt sett så tycker jag det är väldigt skönt att kunna vara medhjälplig när det behövs. För vissa människor som har det lite svårt ibland. Och som Katarina mycket bra uttryckte det tycker jag i en av våra lajver. Att... jag får ju se till att jag har mat på bordet själv och kan äta mig mätt och så vidare. Och min hund är vad det nu har. Sen om jag har någonting över så delar jag gärna med mig till det. Och det tycker jag var väldigt fint sagt. Jag tycker det var jättefint. Det var väldigt tänkvärda ord tycker jag. Att man tänker på sig själv och att man har mat på bordet. Det innebär ju inte att man är egoist. Nej, för det måste jag ju. Jag måste ju ha mat att överleva för, som hon sa, kunna hjälpa någon annan. Om inte jag överlever så kan jag ju inte hjälpa någon annan. Och det är ju ganska logiskt. Jag tycker det var väldigt bra sagt till Katarina. Mycket kloka ord tycker jag. Men hon är en mycket klok kvinna faktiskt. Mycket sunda åsikter och låtande och tyckande. Samma med Stefan, vår nya familjemedlem. Jag tycker så mycket om honom också. Jag tycker att det är underbart att man träffar sådana här fina människor. Jag gläds väldigt mycket åt detta. Och jag är glad. Jag är jätteglad för det. Så tack alla ni som finns. Verkligen. Jag önskar alla människor allt gott. Inte riktigt alla kanske. Då ljuger jag om jag säger det. Det finns ju de som jag inte gillar och som jag helst skulle vilja se lämna detta jordelivet snarast. Helst idag. Och då vet ni säkert vem jag tänker på. Eller vilka jag tänker på. Det finns ju några stycken. Men jag ska inte uttrycka det i ord så. Utan det vet ni själva vad jag menar. Men mina kära älskade vänner. YouTube-familjen. Och alla andra också. Jag vill önska er en fortsatt trevlig söndag. Ifrån hörnan kan man säga. Inte Hylands hörna utan Hasses 90-graders hörna. Så jag förtydligar det lite grann. Så får ni ha en fin fortsatt söndag. Så hoppas jag att vi hörs och ses snart igen. Vi säger så. Tjingeling ifrån hörnan.